Hej och välkommen till Svenska sevärdheter. Här befinner vi oss i Fulefjällets nationalpark som ligger i Särna socken i Älvdalens kommun i nordvästra Dalarna. Här kommer vi ta oss till Njupeskärs vattenfall som sägs vara Sveriges högsta vattenfall. Det är cirka 2 kilometers vandring genom vacker natur för att nå fram till vattenfallet. Njupeskär har ett fritt fall på cirka 70 meter och inklusive fossarna blir en total fallhöjd på 93 meter. Är detta Sveriges högsta vattenfall? Det finns även en led till fallet som är mer anpassad för barnvagn, rullator och rullstol, men den var tyvärr under renovering när vi besökte Njupeskär. Mer information hittar ni på Fulefjällets nationalparks hemsida. Tack för att du tittade!